Ja. Det här är en sån här Soxos 700. Okej. Okay. Schweizisk urverk, kan man säga. Och lite piroflipövningar blir det, ja? Ja, det kommer det bli. Ja, vad fan ska det vara? Ska vi ta lite närmare? Kan timer, 30 seconds. Bara det inte blir rakt upp så. Kan man alternera med såna här pogos. Timer, one minute. Så man kan få till det lite närmare. Man går upp så här och så vänder man. Och upp. Finns det ju en massa varianter om man kan göra. Finns det de här? Back 3, unlock, modify. Piro Rainbow, timer, 1 minute, 30 seconds. Gick du upp i varv? Ja. Man vill att tailen ska hålla då. Och så Piro Loop. Ah, den kommer här. Den är ju toppigt topp. Time on 2 minutes. Ah, det är inte bra. Nu. Försöka få en. Där då. Och sen. Den här snacken. Time 2 minutes 30 seconds. Pirolo. Timer, 3 minutes. Mycket piro blir det. Ja. Unlock, modify. Back 3, unlock, modify. Och sen så har jag tränat mycket på andra hållet här nu också. Och där går inte lika bra. Men det går i alla fall. Och så reverser. Timer, 3 minutes, 30 seconds. Ja, men sådär då kanske. Ja. Är du nöjd, Bosse? Ja, jag är jättenöjd. Unlock, modify. Och sen auto kan jag bjuda på slutet här kanske. Ja. Kanske till och med en... Inverterad. Inverterad. Back 3, unlock, modify. Timer, 4 minutes. Motor off. Där då? Ja, snyggt Jonas.